Vissa hjälmar kommer förberedda för någonting som heter pinlock. Idag ska vi gå igenom vad det är och hur det kan hjälpa dig. Om vi kollar på den här hjälmen som exempel. Det här är 4Bikers Road GT. Så ser vi på den punkten och den punkten att den här hjälmen är redo för pinlock. Men vad är då pinlock? Pinlock är ett sätt att hålla imma borta från ditt visir genom att använda enkel fysik. För att göra det onödigt avancerat så ska vi kolla på kondens från två sidor. Vi har den kalla sidan och vi har den varma sidan. När vi kör så träffas vårt visir av kall luft som i sin tur kyler ner visiret. På andra sidan visiret så sitter vi och flåsar och när vi gör det så andas vi ut koldioxid. Koldioxid innehåller vatten som när vi andas är i gasform. När det väl träffar det kalla visiret så går det från gasform till flytande form, alltså vatten. Och vattnet fastnar i sin tur på visiret och då ser vi ingenting. Det är där pinlock kommer in. Precis som med våra fönster hemma så använder pinlock samma system för att hålla kondens borta från vårt glas. Genom att skapa två lager med luft emellan så ser vi till att den kalla luften håller sig på sin sida och den varma luften håller sig på sin. Pinlock från olika tillverkare kan variera lite men principen är densamma. Om du vill ha pinlock men din hjälm inte är förberedd för det så kan du kolla med din butik eller tillverkaren ifall de säljer separata visir som är förberedda för pinlock. Jag tänkte jag visar hur man får på pinlock just i alla fall på det här visiret och den här hjälmen. Som sagt, det kan variera lite men principen brukar vara densamma. Det första du gör är att du pilar bak plasten lite grann så här. Och så vill du se till att gummilisten som är runt kommer mot visiret. Sen så får du böja ner visiret lite så här. Så trycker man in den där. Och likadant på andra sidan. Så. Och där var det på. Något du kan tänka på när du gör det här själv, det är att se till att du inte får några fingeravtryck och damm och smuts och fukt emellan den här slussen, för det blir ganska jobbigt att få bort sen. Och så där ser det då ut när det är på. Inga större förändringar. Och nu har vi skapat en luftsluss, så vi behöver inte oroa oss för immarna mer. Glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Tryck på den lilla klockan så du inte missar några framtida videos. Ha det bra så länge. Ses nästa vecka.